Hur läckte sammans, mitt namn är Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten Counter-Strike Global Offensive-video. Idag kör jag en liten tävlingsinriktad match här på CSGO och jag hade tänkt att köra med några subs då. Subscribers eller prenumeranter, vad man vill säga. Så jag hade då tänkt att starta en liten ny serie som heter då CSGO med subs eller Counter-Strike Global Offensive med subs. Där kör en tävlingsinriktad match eller en komp då med er subscribers. Och ska jag försöka på, okej, gick inte så bra. Så ja, helt enkelt, jag kommer spela med er subscribers. Och jag kommer förklara snart lite hur det går till med liksom hur man kan vara med och spela med mig eller sådär. Så om ni bara sitter kvar liksom på videon så kommer jag förklara. Ska vi bara se så här. Vi går 2B och 3A. Jag går B. Så ja, om ni skulle vilja ha chansen att vara med i någon CSGO video med subs. Du kanske kan få bara till 5. Så ska vi se, vänta, det ska bara, nu är det viktig runda här. Så glöm inte att gilla videon då. Det är väl en väldigt viktig del i om du vill vara med. Tror inte de kommer av som ADB. Skynda B. Snyggt, där tog en. Alla är bättre. Snyggt. Bra jobbat, bra jobbat. Hjälp. Vart är sista då? Tanke. Säkert AFK. Där. Okej, så bra jobbat, grabbar. Så idag kör vi på mappen, eller banan då, Mirage eller Mirage. Det är en riktigt bra map för övrigt, men om ni skulle vilja vara med i en CSGO-video när jag spelar med subs, en sån här video helt enkelt, då kan ni gärna kommentera ett Steam-namn. Alltså ni behöver inte kommentera vilken rank ni är, men om ni vill det. Alltså det spelar verkligen ingen roll. Ni säger jag spelar med blandade ranken nu. Silver 2, silver typ elit och skit. Måste bara... Shit, lite panik här. Ah, jag dog. Shit. Hoppas som har den rundan. Snyggt där. Till sista är... Pärlas va? Tror du sista är Pärlas? Ja, det är bra jobbat. Kommentera ett Steam-namn. Ni får kommentera vilken rank ni är, men det spelar verkligen ingen roll. För jag har fyllt med vänner, så jag måste adda er. Ni kan inte adda mig. Så jag kommer då välja ut några randoms, typ 4 randoms. Så det här är som min HG med subs, om ni kollar på det. Hardcore Games med subs, fast CS då helt enkelt. Så jag tänkte det kan bli roligt för väldigt många spelar ju CS och väldigt många av er subs vill spela med mig, och då tänkte jag att jag kunde göra en liten serie utav det här. Så ja, nu ska vi bara försöka vinna här. Vi ska vinna här. Bra där, tog en. Ska vi hjälpa den här killen. Snyggt där. Oh shit. Oh, jag fick han. Hur då? Shit, jag har 2 HP. Jag kanske inte borde vara. Så det är mitt första game nu på hela dagen. Och jag märker redan att jag inte spelar bra alls. Jag köpte mitt Gullnova 3-konto. Eller mitt stream-konto. Jag var i MG med D-Ranka. För det här kontot spelar jag med liksom er subs. När jag typ livestreamar. När jag spelar bara. När jag liksom känner när jag inte liksom är redo riktigt att spela. Liksom värmer upp lite. För jag bryr mig inte om ranken så mycket på kontot. Oh shit, där igen. Ska vi se. Bra jobbat. Snyggt. Så ja, det är kanske därför jag spelar lite sämre. Och jag
är då Moscone Elite, D-Rank är precis från DMG på mitt main-konto. Och det, man märker det, det är helt annan spelstil där. Alltså, i de här ranken, typ silver till typ guldnivå 2 kanske, då typ springer alla rushar, typ alla vill döda alla liksom. Men i DMG eller typ MG typ 2, typ MG Elite, ja typ MG 2 uppåt, där spelar alla defensivt, folk gömmer sig, ingen steppar typ, och så här, det är sjukt mycket svårare. Eller svårare, det är liksom en annan spelstil. Så det gäller liksom att, ja det är jag. Så det gäller sig att lära hur de här spelar och sånt där, så det är... Ja, så är det helt enkelt. Och är det AP där? Nej, scout. Det här ska vi kunna ta. Så är det någon där inne säkert, eller? Nej. Han är minus 82. Bra. Jag har fått FN, yay! Jag var nära ninja. Har jag dött någon? Ja, en gång. Skulle vilja ha en butterfly knife. Jag ska försöka trade dem. En butterfly. En butterfly. Så ja, men det blir nice. Och just det, jag har ju då, det varit, det var, nu är det måndag då. Skolan dragit igång för mig i alla fall. Jag tror den har dragit igång för de flesta. Det är... lite tråkigt, men det har varit riktigt bra lov. Sappa varit här och det har varit riktigt kul. Sen har vi varit här en vecka. Det var riktigt nice. Sen så har jag varit på GameX, jag har varit på Inferno Online. Jag, typ, jag filmade inget, jo, jättelite från Inferno Online. Ett land då. Jättelite filmade där, så det är knappt någonting. Sen så filmade jag jättelite från GameX, för när jag kom dit till GameX så tog mitt batteri slut på GoPron. Och jag hade två så här, två och tre pluppar på GoPron när jag åkte hemifrån. Jag bara, men det är lungan liksom. Så det var en liten tabbe, eller om man ska säga. Ja. Ska se om det är några här. Faller någon med eller? Så det var lite synd. Och shit, nu kommer de med det. Jag kommer bakom dem. UG. Oh jävlar, det var någon där. Jag visste att de hade gått upp här. Snyggt. Så... jag kommer lägga upp en video lite från hela veckan, för jag har inte räckat mycket alls i det. Jag tänkte ta med mig GoPro och filma lite överallt, men det är liksom, jag har ju en pinne till GoPro och jag har skal, och om jag har skalet på så hör man knappt. Jag kan inte gå och prata samtidigt, för man hör inte vad jag säger för skalet liksom täcker så mycket. Då måste jag köpa en extra mikrofon, en sladd till mikrofonen och ett extra skal som där är lite hål vid mikrofonen. Allt det där går ju på typ 1000 bara för att jag ska kunna hålla en pinne och snacka med GoPron. Så det är, ja, det är väldigt mycket pengar bara för det, och jag känner att jag inte vill lägga ner pengar på det. Och jag kan ju bara hålla GoPron normalt utan att skala, men jag, den går ju sönder om man tappar den då väldigt, väldigt lätt. Den är väldigt känslig. Och jag känner att jag vågar inte gå ut med den typ på stan eller vad som helst, bara filma sådär. Så jag har inte filmat så jättemycket. Det är faktiskt anledningen. Men det jag filmat, om ni skulle vilja se det, bara en jätte, det är en ganska kort video, men lite vad jag gjort under veckan, så kan ni gärna, kan ni skriva ifall ni ser det. För jag jag skulle kunna lägga upp det i en liten video om ni jättegärna ser det. Jag stannar nog av ifall de rotatar. 1-1-1 kills här på den här. Jag fick en sapp. Okej, bomben ligger där. Det är bra. Bara den här. Snyggt. Utan mig. Håll bomben bara. Tror han är mid. Eller inte. Jaha, vart är sista killen då? Tror han gömmer sig.
Vi dödar honom efter tiden har gått ut, för då får han inga pengar. Så om inte han gör någonting nu, om inte han dör efter tiden har gått ut, så får han inga pengar. Dödar honom efter tiden. Han går upp och vänt. Han har avpeng. Där inne var han. Ja, just det, min kniv giveaway, den är slut. Eller den är över, för er som undrar. Så jag får förfrågningar om den hela tiden när jag ska utse vinnaren och sånt. Jag har ju redan gjort det. Ni kan på min Twitter så har jag lagt ut en tweet där och lagt ut en bild på vem som vann, så att jag liksom inte har liksom fejkat eller någonting. Så jag använder mig av en hemsida som typ alla YouTubers använder när man ger iväg kniven eller ger iväg ett item. Om inte, du måste koncentrera mig lite här. Vill du trade den där fällkniven då? Ja, jag ska ge pappa. Ah, shit. De är Gossete, det är väldigt bra. Ja, i alla fall så jag tog videolänken. Snyggt där. Och sen så pusha inte, vänta tills han kommer ut istället. Och dör igen. Shit. Åh nej. Snyggt. Så då tog jag YouTube-klippet och så tog den en random kommentar bland alla kommentarer. Och så klickade jag tre gånger tror jag. Ja, tre gånger. Och den personen det blev då, den vann. Jag har inte namnet i huvudet nu, men det var den som vann. Och sen kommer det så här 0 likes. Och då kommer ni tro att han inte har likat eller hon. Men det är att dens kommentar inte fick någon like. Så det har ingenting med det saken att göra. Ifall ni undrar. Ska man in här och röra runt lite. Shit. Det är någon här uppe, jag är väldigt säker på det. Vänta, vad skojar du? Ja, det är inte ovärt. En är nere, connector nästan. Vänta, aha, han blev dödad av någon annan. Han är vid bomben. Yay, kunde komma över. Så kniven har jag gett iväg. Men jag hade faktiskt tänkt att göra en till giveaway. Typ nästa helg eller någonting. Droppa min åt. Kan man droppa? Ja, vad behöver ni? Jag kan droppa en M4. Så jag hade tänkt att göra en giveaway på en lite mindre grej. På en lite mindre skin då. Ingen kniv den här gången. För den här kniven var väldigt dyr och, men jag fick den av en kompis, så det spelar ingen roll ändå. Men ändå, jag tänkte en giveaway på lite mindre grej. Ett CSGO-skin då. Så hoppas ni är redo för det. Någon borde nog gå be. Nej, jag tänkte bara gå förbi och jobba på väntrum. Bara om inte jag ber nu. Här är bra ställe att sitta, då ser man inte. Oh shit! Nej! Skojar du? Jag tror det är B, KB. En kille här. Shotgun, akta dig. Han har shotgun och bara akta dig. Snyggt. Oh. Connector. En pallet. En är A, en är B. Och Gå A. Gå CT. Han står och kampade. Och jag fixade en inställning idag. Eller SAP visade mig en inställning. Så att
man laggar mina på Cisco. Och jag har haft 60 fps under hela recordingen. Fick det så jäkla skönt. Det enda som stör mig nu när jag spelar in den här mikrofonen framför mig, för den är ganska stor. Så framför typ tangentbordet så. Men det är inte så jättestörande. Tiden. Connector där. Nej, det är synd. Det är synd, det är synd. Men ja, det här gamet ska väl gå bra. Vi ska försöka fixa det. Så någon min klon där killade av EP och ni började klanta. Tack. Oh shit, de har inte råd. Lila, du kan köpa det, bra. Jag kom på att du och typ jag var den enda som hade pengar. Nej, jag såg hans huvud. Jag såg hans huvud. Sampe var en pärlös. Nej, han var nere och avslå upp. Mope. Jag funderar också på dagliga videos också. Jag har tänkt på lite nu. Oh shit. No. Bra, en kille måste vara riktigt low. Minus 68. En. Göm dig i CT sen när du hör att de plantar och går ut. Ja, nu typ. Shit, de sista är low. Vänster. Nej. Nej, det är snyggt. Vi går en echo, va? Ja, alla kör en echo. Vänta, jag har en jättebra taktik. Alla köper en P250 eller vad den köper. Och så rushar alla... Alltså rusha alla A. Alla följer efter mig, rusha. Rusha ner i A-slopet. Bra där, bra där. Skynda, spring på. Pärlas, pärlas, pärlas. Ja, tillbaka till A. Gå tillbaka till A. Han är med. Wow. How to win a echo. Där var han. AVP. AVP. Nej. Det är synd. Ja, det är jävligt bra echo. Vi dödade ju alla nästan. När vi har pengar. Nej, det gör vi inte. Det var liksom en väldigt bra taktik att när ni kör echo, då köper... Alltså egentligen behöver man inte köpa ett vapen, men det är lite lättare då. Men... Och så rushar alla på samma ställe, typ antingen typ så här långhus på typ... Das 2 eller något sånt där, det brukar vara ett klassiskt ställe. Så här. Det är riktigt bra, man får i alla fall ut typ två pers då. Ibland kan man åter och dö, men... Man brukar i alla fall få typ någon då. Så det är väldigt, väldigt bra taktik. Oj, konsolen. Bomben inte visat mig, jag tror... Ja, ah, jo, det var den. När de droppade bomben så gick den tillbaka. De kommer där samt. Underground, va? Stanna en by, stanna en by. Vad, där var han där? För jag såg han inte. Kolla på den här orange killen. Shit. Den är där ute. Nej, han kommer. Dö inte nu.
Bra jobbat. Champagne, läskigt. Det spelar ingen roll. Det är lugnt. Vi har tid. Tre viewers. Välkomna viewers. Hej viewers. Nej men som sagt, det var jävligt kul på GameX också. Träffade en hel del subs faktiskt. Tyvärr så får inte jag vara där vi, vet du, via Play eller via Game där, ja, eller Monten då. Såhär Splay Monten, alla Splay partners och så. Så jag fick ju bara gå runt bland alla folk. Och det var väldigt många av er som jag märkte som inte fick träffa mig. Eller fick ni, men alltså som inte såg mig. Det var lite synd. För här är säkert folk. Nej, vad pinsamt. Sen 27, ah, ja. Så det, jag gick runt väldigt mycket på GameX. Och direkt när jag kom in så kom det typ såhär, typ 8 subs och lite, det var riktigt kul. Totalt kanske kom typ 15 pers kanske totalt, jag vet inte riktigt. Jag var där typ 2 timmar. 2 timmar var jag där och ni visste inte vart jag var. Det var smockfullt. Det var riktigt, alltså jag har varit där förra året och ett år innan. Och det är liksom då, förra året var det, då tyckte jag det var mycket folk, men nu då var det liksom, då kunde man i alla fall gå. Men nu fick man ju tränga sig. Var på en skulle fick man vara tvungen att röra någon för att så här klämma sig igenom liksom. Ja, det var sjukt. Det var riktigt varmt och lökigt där. Eko eller? Ja, Eko. Vi kör samma. Ruscha lång. Eller slopp. Så det var riktigt mycket folk där. Jag förstår att det var säkert jättemånga sub som försökte kanske leta efter mig men inte hittade mig. Jag är väldigt ledsen för det. Men jag var där på lördagen var en dag för som undrar. Och det var riktigt, jag kom dit vid typ, kan jag vara typ 1 och åkte hem vid typ så här, 4 typ, eller halv 4 typ, 2,5 timme. Men för er som såg mig, det var riktigt nice. Jag fattade liksom inte hur folk kan känna igen mig egentligen, för jag tycker jag inte ser likadan ut i mina videos som jag gör. Vänta, oj, formen. Som jag gör i verkligheten. Ja, ah. Oh, minus 90, bra. Men det var kul att många kände igen ändå. Så nästa gång då blir det DreamHack. Hoppas många av er kommer dit. Det blir nice. Aimbot on. Det är sista ronden nu efter den här. Det blir nice. Han har AWP. Det är bara att röra på dig. Han har AWP, rör mycket på dig. Bra jobbat. Hjälp han! Under här. Tupp vapnet. Nej, det är bra eko ändå, vi dödar 3 pers. Det var en scout så jag... Jaha, okej. 5-7 kit har vi... Damn, sådär. Jag kan ta B själv tror jag. Så kan ni typ gå A, mid och någon sådär. Jag går mid och säger vem jag ska hitta. Oh jävlar vad rädd jag blev. Korten. Jag tror det är B faktiskt. Snyggt. Kenes i laget. Wolfie. Nu
får vi ta pistolrundan här, så ska vi nog fixa det här. Vi drar en B, det brukar fungera bra. Köp Kevlar, så då kör vi B. Jag köper inte. Och Boran som inte köpte. Man kanske köper. Nu blir det Ace. Om inte någon får såhär lucky shot i huvudet på mig. Blev ingen Ace för mig. Nej, jag fick en. Oh! Va? Knivan, två. No, oj, oh, jävlar, fan vad nice. Jag har pengar som fan, så jag kan inte koppla till dem. Jävlar, 7000! Shit. Gå... Ja. Sampe, ta och kort. Nej, jag tar Pepe Bison, det är bättre. Inte bättre, men... När de inte har någon Kevlar så är det så jäkla bra, kolla här. Så nu kanske de köpte Kevlar, jag vet fan. Men alltså nej! Den där måste jag köpa Kevlar. Ah, ja, skitsamma. Jag brukar alltid... jag brukar faktiskt få Ace rundan efter man vinner på solrundan. För då är det bara att köpa en PP Bison och rusha dem. Fast jag menar... Typ, alltså jag märkte typ silvers. Alltså runt silverranken guldnå. Då köper folk typ Kevlar. Även fast de förlorat på solrundan. Typ såhär Force Spire. Så då, kan, då är inte PP Bison så jättebra. Nej, det är lugnt. Jag kan köpa själv. Så det är lite klurigt ibland. Men PP Bison är sjukt OP när de inte har Kevlar. Så det är tips. Sa han något? Vad sa du? Ska du spela någon ikväll eller sen imorgon? Jag vet inte. Kanske. Han har 5 HP, han har 5 HP, han kommer upp. Ja, bra. Nej, jag tänkte du lägga upp den. Ja, okej. Spela min. Skojar du? Det var två där. Fan, vilken panik jag fick. Det gjorde fan ont överallt. Oj. Haplag. Frågan om någonting. När jag tänkte lägga upp. Jag tror den här videon kommer upp imorgon. Nej, spelar du igen? Yes. Gå A. Kan han droppa pistol? Grön, kan du droppa pistol? Ja, skitsamma. Han är... Jaha, en stairs. Jävlar. Nu är det ASM på G. Jag har plockat upp M4, den är bättre än Galilan. Snyggt. Kolla där. Och jävlar vilket FPS-drop jag fick. Ni kan ha märkt det där. Jag trodde det var någon kropp där. Ja, det är fan Ace på G. Det är Ace. Ja, jag är ledsen. Det är Ace. Och jävlar. Okej, tjejsar. Nah. Det är synd. Riktigt snyggt ändå. Minus 44.
Vi får nog dra en ekko, grabbar. Ja, det var det. Vi kom för efter mig. Köp en pistol. Oh, hon är 30 kills. Jag kan spela med min huvudvärk. Ska jag boosta upp dig sen? Ja, oh, blocka. Tack, nej, ska jag bara. Snyggt, genom smoken. Eller, var det? Ja, det var det nog. Nej, 30 fps, inte bra. Försök att typ döda en till så är det bra. Åh, han har ju bomben. Sätt dig på hyllan i kitchen. Där uppe, om du fattar. Nej, det är bra jobbat. Vi fick planta 2 kills, det är lugnt. Just det, om ni såg min livestream igår så var det nice. Men nej, men det var kul att livestream igår, för jag fick nytt internet till min 4G-router igår. Så jag bestämde mig för livestream igår, för jag hade ingen 4G, jag hade ingen internet till min 4G förra månaden. För min brorsa hade tagit upp allt typ första dagen. Så det var lite synd, men jag fick nytt internet igår då, så jag kände för livestreama. Ja. Gå A, jag smokar jungle. Droppa med den av. Nej, men det var kul att livestreama igår. Och nu ringer Sapp mig, jag kan tyvärr inte ta ett samtal just nu. Han har kommit hem från Stockholm. Måste, vänta. Så. Går vi in? Jaha, de hade smokat här. Men nej, alltså okej, okay, det börjar bli pinsamt nu. Jag dött varje runda nu i början. Jag har en bra förklaring till varför det alltid jag, varför jag har så mycket devs. Vi ska säga, jag har... Tretton, ja, det är typ vad alla har. Jag är alltid den som går in först, jag tänkte på. Jag är typ aldrig kvar sist, känns det som. Jag är inte riktigt. Vi kan fortfarande köpa, va? Vi köper, va? Ja, vi gör det. Jaha, så jag droppar 3 galil. Okej. Okej, bra. Vi går B. Jaha, jag fick inget vapen. Ja, jag fick alla vapen. Det är lugnt. Fick du något? Det är lugnt. Det är lugnt. Eller? Okej, tack, tack. Skynda B. Fort. Nej, alltså det är avsmokat. Vi kan inte göra något. Det är bara rotat. De hinner rot eller på... Rotera. Jag vill inte gå först nu, för jag kommer dö. Jag har inte så bra vapen. Det är folk på short. Short, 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 short. Där var det en, hej då! Han kommer inte dö av det, men alltså han är low nu. Men, okej, okay, nice. Men hade han en scout? På riktigt? Planta bomben. Gå och sitta i spa. Gå in där och skjut lite, så kommer han från CT kanske kolla dit och så går jag döda. Han kommer kitchen, kitchen. Okej, okay, inte kitchen. Minus 8, alltså va? Ska han kolla på mig just den sekunden när jag kommer in? Jag spelar, jag har spelat riktigt, riktigt dåligt som terrorist på senast, alltså. Det är sorgligt. Grabbar, vi måste ha en taktik nu, vi...
Ligger under nästan. Vi går bi lower dock, och så upp och hittar det till midden. Och så rushar vi bara connector och smoka på vår hus och kör. Okej, bra, vi kör på det. Jag smokar korten. Jag smokar horhus. Men kan någon boosta en horhus? För det kommer vara en CT-spawn av det. Hjälp mig. Gå till spawn. En kommer connecta minus 16. Nej. Skojar du? Men det är så. Åh. Oh. Det är alltid så här, vi har en kvar och döda bara så vinner vi. Det har varit så typ 7 gånger nu. Vi köper. Alla gå, gå. Rusha igenom smoken då, jag flashar. Nu ska jag klicka någon här. Så blir jag klickad istället. Minus 52. Nej, ni borde fan blunda när jag spelar som terrorist, för idag är jag ingen bra. Bra, nu har ni det här. Shit. Jungle. Bra jobbat, snyggt. Very good. Vill du byta M4 mot AK? Eller kan du köpa en egen AK, för jag har typ inga pengar till typ granat och grejer. Tackar. Jag ska inte han lyra. Kommer komma någon CT? Nej. Får sista korten eller? Ja, det är vackert helt enkelt. Han hade en skar... Nej, det hade inte. Ja, han hade... Jag vill ha mer kills än deaths i alla fall. Det ska vi försöka ordna. Ja, vi kör på A igen. Smoka och flasha bara när ni går in. Smoke som jag lägger, den jag har visat i en video man lägger. Fast även, jag visar även den nu då. Och han lägger den. Det är den smoke connector och jungle. Den är riktigt bra. Shit, jag vill inte gå igenom smoken här för det är typ suicide. Minus 60. Kom, vi går B. Har du köpt pistolen, Olba? Om de är riktigt dumma nu i andra laget så har de rottat. Så har alla rottat till A. Vi får hoppas på det. Tror det är sant alltså. Hjälp mig! Nej. Det var typ på sekund. Okej, det är synd. Vi fixar i alla fall 2 runder till, va? Ja, men köper. Ska vi testa att gå typ...
många pärlats för jag tror de håller slopet bara. Vi testar det. Kom, kom, fort, fort, fort. Det är 3 AFK eller? Steppa inget, steppa inget. Ja, de valde steppa ändå. Ni borde inte rotate eller någonting. Shit, vi får inte förlora mer runder nu alltså. Ge mig bomben. De kommer här, åt vänster grön. Gå mid och sen upp i connector. Nu dör han bakifrån. Nej. Ah shit, alltså vi... Nej, nu får vi fixa fram med minst. Grabbar, lyssna här. Alla kommer gå pärlar. Och vi kommer ungefär vänta tills det är en minut kvar. Sen pushar vi bara in dem och plantar bomben. Då gäller att ingen steppar. Alla får smyga, okej? Okay? Jag vet. Ingen kastar någon flash eller så här. Skjuter. Och ingen pikar ut. Droppa AK-unke. Någon håller bak och jag håller pärlat så någon håller bak. Ingen steppar, ingen pikar eller kastar någonting. Här får din sysatta och sånt där. Vi springer in när det är typ... När klockan står på 45, då springer vi in. Får vi se om taktiken fungerar. Vi slänger flash när det är 45. Ja, precis. Shit, du råkar kolla på den. Verkar som att planen fungerar, eller? Kom igen, det är ett krim. Det här är vårt. Åh! Grabbar. Bra jobbat, grabbar. Jag tror inte vi kan göra sådär igen, men... Vi får göra något annat. Men alla slänger inte mycket. Alla slänger inte mycket mot A och Pärna. Ja, jag har ingen. Men ni som kan gör det. Vi går mid. Vi smokar window, connector så går vi kort, okej? Okay? Någon smokar window. Och connector, för jag failar med connector. Jag råkar kolla på skiten. Fy fan, ät mig. Aj, akta, akta! Nu är bilen uppe. Och tar över dem nu. En är B-hus, kom och hjälp. Orange B-hus, B-hus. Eller bilen. Bra jobbat, grabbar! Alltså, jag... Sista rundan nu då! Ja, sista rundan. Vad som än händer i sista, så köp allt ni kan. Nej, kolla. Vi kör det här. Vi körde förra gången. Och så... Nej. Ja, nej, vi går mid, tro mig. Okej. Okay. Han har 40 kills, den där killen är fan galen. Eller... Fan,
gå B, skynda. Jag håller dem som kommer kort där. Skynda. Blanda. Typ mid. Nej. Minus 50, en till kille kommer komma kitchen. Minus 50. Minus 27. En kitchen guys, kitchen. Nej. Hejdå. Hus! Snälla! Nej! Nej, det är synd. Bra jobbat i alla fall. Good game. Men ja, om ni tyckte om videon, om ni skulle vilja chansen att vara med i en Counter-Strike-video med mig, eller med Substar. Glöm inte gilla videon då, kommentera ditt Steam-namn och lite grejer. Vi fick en tie, det blev oavgjort. Bättre än ingenting. Men vi ses väl i nästa video helt enkelt. Ha det bra och hej då!